Förut, innan de flyttade hit, var Nora jämt sjuk. Mässling och röda hund, påssjuka och vattkoppor. Förutom hundratals förkylningar och allt möjligt annat som tänkas kan. Det var säkert inte så roligt för Anders och Karin att få en unge på halsen som jämt var sjuk. Men som vanligt visade de ingenting. Så på en gång blev det slut på alla sjukdomarna. Det var när de flyttade till det här huset. Inte en enda dag hade de varit sjuk sedan dess. Det kändes som en pånyttfödelse att komma hit. I de här rummen fanns någonting. Hon visste inte vad. Ett hemligt liv kanske. Det fanns i väggarna, i ljuset, i själva luften man andades. Det märktes på krukväxterna till och med. De växte och blommade för fullt året runt. Även när det blev vinter och mörkt. Musik lät annorlunda här. Som om väggarna tog emot varje ton och kärleksfullt bevarade dem. Det fantiserade hon om ibland. När hon höll örat mot väggen tyckte hon att tonerna svävade omkring där inne i väggarna i hemlighetsfulla slingor och melodier. Hus var viktiga. Dag och hon var överens om det. Hus var som levande väsen. Besjälade. Hus och människor kunde inte kopplas ihop och leva tillsammans hur som helst. Det var inte alltid de trivdes med varann. Det kunde finnas saker som inte stämde helt enkelt. Men Nora och det här huset, de hörde ihop. Det hade hon känt med samma hon kom in här. Överallt mystiska vinklar och vrår. Djupa skåp och mörka skrubbar. Valv mellan rummen. Kakelugnar. Glänsande mässingsluckor. Hemlighetsfulla nischer. Första tiden gick Anders omkring och knackade i väggarna för att undersöka om det var ihåligt någonstans. Han ville återställa våningen till dess gamla skick. Det visade sig att de som bott här tidigare spikat masonitskivor och klistrat tapeter över alla skåp som satt lite för högt upp. Anders reparerade själv rum för rum. Det var 8 rum utom hallar och serveringsrum och överallt rev han bort tapeter och tog fram nya skåp. I Noras rum fanns det ett överskåp som var så djupt att du kunde ligga raklång där. När hon kröp in genom dörren från sitt rum kunde hon krypa ut igen genom en annan dörr i rummet bredvid. Det fanns fler sådana underliga kombinationer av skåp som förlorade sig i mörka vrår. Inte att undra på att de klistrade igen dem, sa Karin. Hon tyckte att de hade tillräckligt med skåp och att Anders tog på sig onödigt arbete. Men där hade hon fel, inte minst med tanke på alla fynd som gjordes. De som spikade igen skåpen hade inte brytt sig om att tömma och städa dem innan. Det fanns massor av kvarglömda saker, sånt som de antagligen betraktat som skräp och inte brytt sig om att ta vara på. Idel gamla saker. En del från början av seklet från 1910- och 20-talen. Av fynden att döma hade skåpen förseglats någon gång i början av 30-talet. Där fanns till exempel en bunt gamla Allers familjejournal. Och det sista numret var daterat september 1932. Men det fanns mycket annat. Skåpen var rena skattgömmorna. De hittade gamla lampor, ljusstakar, askkoppar, skålar, bläckhorn, lampskärmar, leksaker, broderade kuddar och böcker med stäckare och reseskildringar. Allt som efterhand blivit omodernt hade tydligen hamnat högst upp i skåpen och glömts bort. Trots att ingen hade en aning om vilka de olika sakerna en gång tillhört, var det som att plötsligt komma ett antal okända människor nästan kusligt nära in på livet. I Noras överskåp fanns en liten blå hink fylld med stenkulor och en pärlbroderad väska som det låg en parfymflaska och ett gulnat fotografi i. När hon tog proppen ur flaskan luktade det fortfarande parfym. Fotografiet föreställde 2 unga kvinnor som satt med en liten baby mellan sig. På baksidan stod det skrivet Agnes och Hedvig 1907. Vad den lilla hette stod inte. De hittade en lapplåda med en massa tygbitar. Och överst i lådan låg ett hundkoppel med namnplåt på halsbandet. Hero hette hunden som hade haft kopplet en gång i tiden. En skokartong med ett par nötta ballettskor fanns också i Noras skåp. I kartongen låg dessutom en ovanligt liten väckarklocka med vackert utsirad urtavla. Tyvärr var den trasig och gick inte att laga.
Nora hade varit hos urmakan, men han kunde inte få liv i den. I så fall måste urverket bytas ut och det vill hon inte. Då fick den hellre stå. I hennes skåp fanns massor av gamla tidningar, men bara en enda bok. En samling ryska folksagor som Karin fick till sin sagosamling. Hon fick också en underlig gammal vas av porslin som Nora hittade. Den var dekorerad med en blå sagofågel med svepande stjärt. Karin trodde inte att det var meningen att ha blommor i den, så trång som halsen var. Hon ställde den som prydnad på byrån i vardagsrummet. I gengäld fick Nora ett litet bräckhorn med silverlock av Karin och en ljusstake. Det hade varit rena julafton när hon fördelade de här sakerna mellan sig. Anders var stolt, han tyckte att det var hans förtjänst eftersom att det var han som hade hittat skåpen. Men det fanns en som inte verkade kunna finna sig till rätta i våningen och det var Ludde, Anders hund. Han hade inte blivit hemmastad ännu, gick mest omkring och såg olycklig ut och ville inte trivas. Han hade också tydligt visat att han var emot flyttningen. Redan på ett tidigt stadium fattade han vad som var i görningen och blev besvärlig. Sen blev det bara värre och när de skulle börja packa blev han rent omöjlig. Han hittade bara på dumheter. Rastlös stökade han omkring och ställde till förtret. Ett tag fick han för sig att han skulle gömma alla skor han kom åt. Så att varje morgon fick de springa runt och leta efter sina skor innan de skulle iväg. Medan Ludde låg i köket och såg oskyldig ut och låtsades sova. Han gjorde verkligen allt för att hindra packningen. Rafsade omkring och slet sönder tidningspapper. Rev upp kläder och sånt som redan var nerpackat och var allmänt hopplös. Till slut måste de stänga in honom i köket. Men då rymde han istället så fort han fick en chans när de gick ut med honom. Sista natten i den gamla våningen försvann han och kom inte tillbaka. De blev tvungna att flytta utan Ludde. Antagligen hade han räknat ut det för att slippa ifrån själva flyttningen. Anders fick hämta honom på polisstationen dagen efter. Då var han förnärmad och såg förebrående ut. Det var en bedrövlig syn när Anders kom hem med honom. Han slokade med både öron och svans. Första tiden vägrade han att äta, låg bara i köket och såg anklagande på alla. De hade försökt att gå husesyn med honom för att han skulle få orientera sig. Men på nästan varje tröskel spjärnade han emot och satte sig på hasorna, ylade och såg fånig ut. I vissa rum satte han helt enkelt inte sin fot och dit hörde det runda rummet. Där tvärvände han och sprang med bakåtstrukna öron och stirrande blick tillbaka ut till tryggheten i köket. Eller in i Anders arbetsrum. De var de enda ställena han kunde acceptera. Någonting måste det ha varit som han reagerade på. Dag menade att hundar kan höra och se saker som människor inte uppfattar. I så fall måste det vara något ganska skrämmande, åtminstone för hundar. Luddes beteende var nog inte så oförklarligt som det verkade, trodde Dag.